Cancern som jag har, de kallar det för Ewing sarkom, och det är en skelettcancer. Jag trodde inte cancer var så farligt som de sa att det var, men när man väl började med behandlingarna så fattade man. Läkaren kom in i sjukhusrummet så såg jag att det var någonting fel. Han hade tårar i ögonen och han ville verkligen inte berätta vad som ska hända. Men så han berättade lite kortfattat så att det förmodligen kommer amputera benet.